Jag heter Stefan Fölster. Jag är chef för Reforminstitutet som försöker hitta intressanta reformer på många områden i andra länder och beskriva hur man skulle kunna göra liknande i Sverige. Bland annat så har Reforminstitutet intresserat sig mycket för hur en bättre innovationspolitik skulle kunna se ut. Dessutom är jag också adjungerad professor vid KTH. Innovation är ju dels det man först kanske tänker på som kommer fram i forskningen, nya upptäckter. Men det viktigare ofta och som kommer till korta i innovationspolitiken många gånger, det är att också få den teoretiska upptäckten att fungera i verkligheten. Och för det kan det ofta behövas helt andra människor, som Marconi en gång. Som förstod att radiovågor hade upptäckts av någon professor. Men ingen professor lyckades att få det att fungera. Och denna 19-årig klarade av det. Så innovation uppstår ofta så mot bakgrund av att det finns en grundforskning, teoretisk forskning. Men innovatören är den som kan detta. Men ser möjligheterna att använda det i praktiken och prövar och prövar och prövar tills det verkligen fungerar i verkligheten. Det finns en myt om att många som sitter på innovationer också är bra entreprenörer. Och bara man sänker skatten lite, det hjälper dem, så kan de bilda nya företag. Men verkligheten är att många uppfinnare, innovatörer, är väldigt kluriga men inte alls är några bra entreprenörer. Så man måste, en bra innovationspolitik måste vända sig till innovatörer där de är och kanske snarare hjälpa dem att få kontakt med bra entreprenörer. Så ditt absolut viktigaste råd, vad skulle det vara för att det ska lyckas, det här innovationsrådet? De ska orientera sig efter studierna som visar var viktiga innovationer tas fram. Och de studierna visar för tillfället att det mest framgångsrika sättet är att göra som en del amerikanska sektorsforskningsmyndigheter som DARPA till exempel och NASA. Att rikta sig till innovatörer ganska brett med tekniktävlingar och andra. Och samtidigt sikta på de stora tekniksprången och på det sättet få fram allt från den självstyrande bilen till framtidens robotar. Har du något litteraturtips inom innovationsområdet som du vill dela med dig av? Ja, Reforminstitutet har sedan publicerat en rapport som heter Var har de 100 viktigaste innovationerna i Sverige tagits fram? Och den visar att det är relativt få viktiga innovationer som kommer fram från universiteten. De flesta tas fram av enskilda innovatörer, ibland är anställda i företag, ganska ofta är fristående. Och det blir en väldigt kraftfull slutsats av det. För att det visar sig att en framgångsrik innovationspolitik, den måste rikta sig också mycket mer till de här fristående innovatörer och hjälpa dem. Den finns på Reforminstitutets hemsida och är lätt att hitta där.